Daniel Wikström, tränare för U16 i ÖSK. Säsongen har ju varit fantastisk. Hur skulle du sammanfatta den? Ja, seger, så får man väl sammanfatta det. Det har varit otroligt mycket segrar i år och killarna har jobbat bra. Man har blivit bortskämd, helt enkelt. Ni har väl vunnit nästan allt som går att vinna. Är det någonting ni inte har vunnit då? Ja, vi vann inte ligacupen som vi ställde upp i. Och det var väl en plump kanske, men ja, vi förlorade kvartsfinalen där och då åker man ut helt enkelt. Så det är inte svårare än så. Men annars serien så har vi ju någon förlust och någon lika, men annars idel segrar. Så det, ja, de har gjort det jättebra, killarna, verkligen. Nu går ju det laget vidare och blir U17 i år. Kommer de skörda lika många framgångar där, tror du? Ja, det hoppas vi. Jag tror framförallt att ligacupen finns det en riktig revanschlusta där. Så där, ja, det hoppas vi och tror att det kommer gå bra. Sen är det tufft motstånd. Vi har ju mött bland de bästa lagen i Sverige i år. Och det är, även om vi vann den serien och har vunnit många segrar, så är det många bra lag. Och vi har ju vunnit segrar för vi har jobbat för varann och tagit ett jäkla hårt jobb. Så att, ja, det krävs fortfarande massor. Men vi kommer att satsa på det i år. Om man tittar tillbaka, vad är du mest stolt över med förra säsongen? Ja, alltså hur killarna har arbetat och nu på. Det har varit otroligt mycket för de här killarna. Dels den här serien, det har varit ligacupen, och sen har väldigt många gjort pojklandskamper och samlingar och spelat och gjort en stomme ibland i vårt U17-lag. Det har ju funnits väldigt mycket samarbete mellan våra U-trupper där och där. 17 och spelat med 19 och så vidare. Och många av de här 16-åringarna har gjort många matcher med 17 och gjort det väldigt bra där. Men det har varit en hård belastning. Men de har verkligen kriga på och nött på, och jag är jättestolt över hur alla killar i laget, för några har spelat mer och några har spelat mindre, men alla har verkligen stått upp och kriga på, och när de har fått chansen då har de kört. Och nu drar en ny säsong igång, ni har redan rullat igång U16, massa nya killar, vad vill du berätta om det? Ja, jättespännande. Om man tar förra årets, de som är U17 nu då kom ju stommen från ett lag och sen kom det in några spelare. Nu är hälften är från samma lag, men annars är det lite spretigt från lite olika håll. Så nu blir det ju att få ihop dem. Vi har haft 3-4 träningar blir det. Tillsammans har vi varit på ett träningsläger här i helgen. Och det var ju ett komma ihop läger lite så då. Så det handlar väl om just nu att försöka få ihop laget. Sen finns det många jätteduktiga spelare i det här 16. Och vi, även om det här året var otroligt tufft att göra likadant eller kopiera, så hoppas vi att det ska gå bra för dem här med. Det finns många duktiga spelare, och får vi ihop dem och får ihop det här laget, så kan det bli jättebra. Och ni drar igång tävlingssäsongen också redan på måndag, det är ligacupen. Tankar inför det? Ja, vi möter BK Forward. Det blir ju ett tufft möte direkt. BK Forward har ju jätteduktiga 0-0-er som de är nu då, som är 16. Så det blir en jättebra fight som vi hoppas ska bli spännande. Och vi hoppas ju naturligtvis att på seger för oss där.